har flera kommit hit. Nej. Ja, min san. Hallå. Hej för fan. Din jävel. Mormor är så här. Hej. Men nu så måste jag duscha och byta kläder. Så, då har jag bytat om. Alltså Nene, du har fuckat upp. Du har lagt fel här. Du har lagt den som pratar här. Jag är ny på det här. Byta den nu. Alltså så jävla ur. Hon har micken inne hos sig. Och den högtalaren, den babymonitorn, i Brunos vagn. En moped. Honda FS. SFX. 5900. Nu ska vi åka till Tving, så in the magic of editing. Vi är här! Han fixar det själv. Han ska inte vara överhuvudtaget. Nej, det kan han inte. Nej. Ja. Nu så ska jag jaga Sverk och han simmar med drönaren. Skönt i vattnet, varmare än vad man ska tro, för att det har varit så kallt nu på sistone. Ska du bada? Immig. Ja, men nu blurrar jag mitt ansikte. Så, nu får jag vara här ute då. Nu så ska vi och handla. Och jag vet inte om jag kan få flyga drönaren framför bilen. Vi får se.